Nej, men hej på dig och hjärtligt välkommen till kursen Spelutveckling i 3D-miljö. Jag heter Christian och tillsammans med mina kära kollegor Leo Lagevall och Andreas Mikko kommer vi göra det bästa vi kan för att du ska få en så bra kurs som möjligt. Du kommer då att märka att genom den här kursen så är det Leo som har hand om alla 3D-bitarna i kursen. Och jag och Andreas kommer att hjälpa till med mer Unity-relaterade saker. Om vi kikar på kursplanen i den här kursen, vad det är som ska hittas på så Målet med den här kursen är att du ska förstå hur ett 3D-spel är gjort. Det är mångfacetterade som finns inom att göra ett spel. Det är jättemånga olika saker som måste stämma överens för att vi ska få en spelupplevelse som är bra. Du kommer säkert ifrån en viss bakgrund, kanske är du duktig på 3D-grafik, kanske är du väldigt duktig på att rita och skissa i 2D. Kanske är du duktig på musik. Vad du än är duktig på så finns det utrymme för dig att visa det i den här kursen. Man kan göra ett spel bra på många olika sätt och en del är jätteduktiga på att programmera och kan lägga in roliga programmeringssaker och så vidare och så vidare. Så där är din tillfälle att briljera med just det du är duktig på. På. Kanske kan du till och med bli bättre på några andra saker genom kursen också. Om vi kikar på vad kursen innehåller så har vi tre prylar här. 3D-grafik och användningsområdet för 3D-grafik. Hur man tar fram 3D-spel och någonting som heter kollisionshantering. Vän av ordning kanske undrar, det där kollisionshantering låter ju otrevligt. Vad är det för någonting? När ett objekt kolliderar med ett annat objekt då inträffar en kollision. Ta ett exempel, du är ute och kör en racerbil och så kör du på en, ett hus. Du krockar med ett hus helt enkelt. Då kan vi detektera att Bilen som har en box runt sig, kolliderar med huset som har en box runt sig. När då den här kollisionen inträffar, när bilen träffar huset, vad vill vi då ska hända? Ja, kanske om hastigheten på bilen är låg så blir bilen skadad. Om hastigheten på bilen är väldigt, väldigt hög så kanske huset skadas. Ja, vi kan bestämma det helt enkelt. Vi kan programmera vad vi vill ska hända när en sån här kollision inträffar. Om vi då kikar lite noggrannare, lite närmare på vad det är för någonting som kursen innehåller så är det fyra stycken delar i kursen. Vi tar väl då och radar upp de här. Första delen är en introduktion till hur Unity fungerar. Vi kommer att promenera runt i Unity och se hur saker och ting fungerar. Vi kommer att skapa oss ett enkelt spel i den här första delen. Den andra delen lämnar jag er i Leos vana händer och det ni då ska göra är att göra lite 3D-modellering i Maya. Maya är ju ett program som normalt sett är dyrt men i och med att du är student här så får du gratis tillgång till maya programmet Så Leo kommer ha hand om den här gröna delen i kursen och lära er hur man kan modellera saker i Maya och mycket, mycket annat. Sedan kommer vi till del nummer tre i kursen. Den heter 2D i Unity. Unity är ju ett 3D-grafikprogram eller en spelmotor gjord för att göra 3D-spel i. Men du kan precis på samma sätt som du gör 3D-spel även göra 2D-spel. Det handlar den där eh, tredje delen i kursen om. Hur vi kan göra helt enkelt lite 2D-spel och eh, gå igenom de olika sakerna som, som är bra att veta där. Vi kommer att rita en del saker också bland annat. Den Fjärde och eh, sista delen i kursen är just den del som handlar om att göra 3D-saker i Unity. Vi kommer då kika på hur man kan eh, bygga en terräng. Eh, skapa scenen kallar jag det. Det är hur du bygger en terräng, kanske vill du ha skog, du kan eh, göra sådana saker. Så i den delen av kursen så går jag igenom hur man kan skapa sig en terräng helt enkelt. Kikar även på hur man kan göra lite specialeffekter i ett spel också. Kanske vill vi att eh, om man skjuter med ett vapen så ska det komma en partikeleffekt med lite rök som puffar ut och så vidare och så vidare. Vi kommer till det om en liten stund men det finns som du ser fyra distinkta delar i den här kursen. Varje del innehåller en del föreläsningsmaterial och avslutas med en inlämningsuppgift. Så du gör en inlämningsuppgift och när du har fått godkänt på den uppgiften, när vi som lärare har kollat igenom den och gett ett g-resultat på den här uppgiften. Då öppnas nästa del i kursen. Till exempel i det här fallet modul nummer två öppnas i kursen. Den innehåller föreläsningsmaterial och en inlämningsuppgift. När du har lämnat in inlämningsuppgiften och vi har kikat på den och satt ett g, då öppnas del 3 i kursen och så vidare. Vi kommer tillbaka till det här som sagt men det är det som gör att det är lite grann du som håller i taktpinnen på kursen Moduler öppnas i den hastighet som du gör färdigt uppgifter helt enkelt. Så allting finns redan nu. Jag har legat i lite grann så allt material som kursen innehåller finns på Canvas-sidan som du ser till exempel den här filmen på, allting finns där redan från start. Och i den takt helt enkelt som du gör färdigt uppgifter så öppnas nästa del. Jag har i schemat lagt in rekommenderade inlämningstider för de här uppgifterna som ska in. Det är ganska bra att ha de här rekommenderade inlämningstiderna. Skulle du lämna in någon vecka före så vet du att du ligger i väldigt bra tid i kursen. Om du lämnar in en uppgift någon vecka för sent så vet du att du antagligen behöver dra på tempot lite grann för du ligger lite efter helt enkelt. Så Kort och gott, allting finns på Canvas-sidan när kursen börjar och sen så är det du som bestämmer lite takten i kursen och det är du som vet hur du ligger till. Allt beroende på när du får godkänt på inlämningsuppgifter. Vi brukar vara ganska snabba på att rätta de här inlämningsuppgifterna så för det mesta så behöver de inte, eller behöver du inte ligga och vänta speciellt många dagar på att det kan vara rättat, det kan vara bra att veta det där. Så, eh, du som läser den här kursen är inte helt luftlansat mitt i skogen. Naturligtvis hjälper vi till så mycket vi bara kan. Vi har, om du kikar på schemat som också ligger länkat här på Canvas sidan, så finns det då tider för handledning. Eh, vi har handledningar på vad är det? Tisdagar och torsdagar. Vi har kvällstid till och med på tisdagar. Så där har du tider som du kan dyka in och antingen ställa frågor eller bolla med någonting eller vad det kan vara. Jag kan verkligen rekommendera att dyka upp på de här tillfällena. Även om du kanske inte har någon specifik fråga. Men det kan ju många gånger vara som så att du har kommit till en punkt i spelet där du har två olika sätt att lösa någonting på. Vad tycker andra människor skulle vara den så att säga, bästa vägen att lösa det på. Som sagt, ni är en hel klass som löser den här kursen så ta hjälp och stöd av varandra. Det är mitt absoluta tips faktiskt. På tisdagkvällarna så har vi lite mer specifik handledning och då är det ofta ett visst problem som man vill ha lite hjälp med. Vi blir glada om du klickar där på boka handledning eh, på tisdagar i canvasen också. Allt finns på canvas. Om du går in där och skriver upp ditt namn och en liten förklaring till vad du vill ha hjälp med så hinner vi kanske läsa in oss lite mer, göra något exempel eller vad det kan vara för någonting. Så skriv gärna upp dig på eh, att du vill ha handledning om någonting specifikt. Eh, och om du, om du ser att eh, ja, om du skriver upp att jag behöver hjälp med det där och så är det någon annan som är inne och ser att ah, jag behöver också hjälp med det där. Då behöver inte så att säga, den andra personen skriva upp samma sak. Dyker bara upp helt enkelt. Det kan vara värt att nämna det också att om det inte är någon som har skrivit upp sig på handledningssidan då kommer troligen vi lärare att sova så gott, så gott, så gott. Så skriv upp dig om du vill ha hjälp helt enkelt. okej. hur ska man då Göra för att klara av den här kursen då? Examinationsuppgifter kanske? Jajamensan. Genom kursen så är det fyra stycken uppgifter. Ni kommer ihåg att det var fyra stycken distinkta delar liksom i kursen och varje del innehåller ju föreläsningsmaterial och så vidare och en inlämningsuppgift. Här är de som vi ska göra genom kursen. Första inlämningsuppgiften är rollbollspelet, eh, Mer om det sen. Andra inlämningsuppgiften är en inlämningsuppgift i 3D. Också mer om det sen. Tredje uppgiften, Bouncing Ball, där du ska flyga med en helikopter kan man säga. Och den fjärde uppgiften är att göra ett eh, bilspel som vi kallar för Car Race. Du kan få UGVG på de flesta utav de här, just 3 uppgiften kan man bara få G på men betygskriterierna är som sådana att om du får VG på två av de tre spelen så får du VG i kursen. Om du får VG på ett spel och kanske bara G på resten så blir det ett G i kursen. Alla fyra uppgifter måste såklart vara minst G för att du ska få ett G på kursen i stort så att säga. Så vi har, eh, har eller inte har kurslitteratur på den här kursen. Eh, jag har letat med ljus och lykta i åratal för att hitta en bra bok men jag har inte hittat någon bok som tar upp de saker som vi går igenom i kursen. Och heller vill jag inte att du som student ska behöva köpa fem böcker för att ta den här kursen. Av den anledningen så är allt material inspelat helt enkelt. Jag hoppas att det blir strålande. Eh, den här boken är den bästa av böckerna jag kunde hitta i alla fall och eh, den har kommit i en nyare upplaga än eh, första upplagan som finns här vet jag. Men den skulle man kunna använda sig av. De flesta av de här Unity-böckerna har jag märkt de har ett specifikt spel i åtanke och de har mer eller mindre skrivit en bok om hur man tar fram just det här specifika spelet. Det vi försöker lära oss i kursen är väl snarare en, en bra bas att stå på så att du kan göra många olika typer av spel. Men det om det om kurslitteraturen i alla fall. Någonting som du kommer att stöta på väldigt mycket i den här kursen är ju naturligtvis de programvarorna vi använder oss av. I många kurser så är det ju kanske någon enstaka programvara man använder sig av, men i och med att det är så pass mångfacetterat att göra ett spel så finns det däremot så finns det därför en drös program som vi använder oss av. I grund och botten så är det spelmotorn Unity som vi kommer att göra allting i. Så Unity är numero uno-programmet i den här kursen. Du behöver grafik i, din, i dina spel. Du behöver något sätt att måla och rita på. Personligen så bryr jag mig inte alls om vilket program som just du tycker är roligt att Pusha pixlar i om du har en licens på Photoshop. Använd Photoshop. Om du inte har det eller vad som än är så använd något annat program. Jag kommer i alla fall att göra alla demonstrationer av att rita saker i krita. Mycket på grund av att krita finns för Windows, Mac och Linux och en del annat. Och den är dessutom open sourced och gratis och det gör att den blir ett bra grafikprogram på den här kursen. Vill du som sagt använda Photoshop för att göra dina pixlar, gör det. Vad det gäller ljud i kursen så använder vi, det är inte jättemycket ljud i den här kursen kan kan sägas redan nu, men det lilla lilla ljud som, som man kan tänkas behöva editera, det gör man lämpligast i programmet Audacity som precis som krita finns för de vanligaste plattformarna och är dessutom open sourced. Så det är det vi kommer använda för ljudbearbetning. Om du å andra sidan är haj på eller känner till eller har licens på Logic Pro eller någonting annat som du tycker om. Gör dina ljudslingor om du behöver det i det programmet. Jag bryr mig inte vilket program som du gör vare sig pixlar eller ljudformer i. Så vi kommer fram till eh, sista programmet som du nog kommer att använda dig en del av genom kursen och det är programmet Maya. Maya är industristandardprogrammet för att skapa 3D-objekt i. Du behöver absolut inte gå och köpa Maya. Maja är rätt så dyrt men i och med att du är student här på skolan så kan vi genom skolan erbjuda dig en gratis licens på Maja. Så eh, Leo vet jag han eh, kommer att göra alla sina instruktionsfilmer i Maya. så vill du hänga med så kan man använda Maja. Låt oss säga att du kan Maja, du vill testa något annat. Ladda hem något annat program då. Vi har alltid på den här kursen en del studenter som tycker att blender verkar vara roligt så man kan också göra sina 3D-saker i blender för den delen om man har lust med det. Så Unity är väl det som är fasthamrat och de andra programvarorna som vi använder oss av i den här kursen är lite valfria skulle man kunna säga. Eh, vi nämnde ju lite grann om kurshäng alldeles nyss på tisdagar och torsdag torsdagar så har vi ju lite öppen frågelåda där du kan ställa frågor och i vissa unika fall även få ett svar också. När du är på de här kurshängena och handledningarna, använd gärna en webbkamera och ett headset. Det blir så mycket roligare att se personen man pratar med. Så gärna kamera på och headset när vi har kurshäng och handledningar. Ingen av oss lärare är någon större fan av och sitta och chatta genom en handledning så har du hört det. Så kommer vi till det här kära med Unity och versioner. Från det att den här kursen börjar till dess att kursen slutar vågar jag gissa på att Unity kommer att ha uppdaterat sig sju gånger säkert under den tiden. Speciellt ni som kanske har använt Maya förut är ju vana vid att var 20 år så kommer det en stor uppdatering av Maya. Så funkar det inte i Unity. Det kommer jätteofta uppdateringar till Unity. Vilken version av Unity som man kör beror sig på vilken version som är den aktuella för tillfället. Jag rekommenderar alltid att man installerar den senast rekommenderade long term releasen av Unity. Kan nämnas att för några dagar sedan så släpptes Unity 6. Unity 6 är den version som har legat i betafasen i ett par år ungefär och för några dagar sedan så släpptes den i löst tillstånd. Så senaste stabila utgåvan av Unity är i dagsläget Unity 6. Så det står lite närmare beskrivet. Jag brukar uppdatera den dagligen i början på kursen. Vilken version exakt av Unity som man ska ladda ner. Men den heter 6000.jardarada någonting. Det får vi kika på lite närmare om en liten liten stund. Eh. I vissa fall, det händer inte superduper ofta, men det händer att det kommer en Unity-uppdatering mitt i kursen som ändrar hur man gör någonting. Jag brukar vara skapligt kvick på att spela in nya filmer på hur man gör precis den där delen i de fall som saker och ting har ändrat sig. Jag har kollat igenom den här nya Unity 6-versionen och det verkar som om allt som vi går igenom i kursen funkar på precis samma sätt som i den förra versionen som jag hade när jag spelade in alla Unity-filmer. Så troligen inga problem överhuvudtaget skulle jag säga. Men det kan ändra sig. Men då kan vi hoppas på att jag spelar in nytt eller att du letar på internetet och kanske hittar det nya sättet att göra samma sak på. När du sitter och gör spel, det kan vara bra att veta, så är det egentligen bara du som sitter och gör spelet. Det blir ofta inte superduper resultatet av det där. Låt gärna någon annan testa alla de här spelarna som du sitter och gör. När du Gör någonting i Unity så är det hela tiden att du kan ställa massa små variabler och ändra små, små siffror på saker och ting. Ta ett exempel att du är en gubbe som ska hoppa i ett sånt här plattformsspel exempelvis. Hur duktig är du på att hoppa, det vill säga hur, med vilken kraft kan du hoppa upp till en plattform? Beroende på hur mycket kraft personen som hoppar upp till en plattform kan göra sig av med, det kan då göra inverkan på hur spelet upplevs i slutändan. Så när du gör ett spel, vilket spel det än må vara, tänk på vilken målgrupp du har till spelet. Låt oss säga att du gör ett spel för till exempel små barn, kanske ska man kunna hoppa högt och la, jättelätt landa på en plattform om det är till ett barnspel. Om du gör ett spel till folk som är mästare i Counter-Strike så kanske du vill att det är mer millimeterprecision som gör att man kan hamna på nästa plattform. Så tänk på målgruppen hela tiden när du ser till att göra dina spel och låt gärna andra människor testa dina spel också. Det är mig veteligen det bästa sättet att få ett spel som helt enkelt är bra. Sådär, nu har jag pratat jättemycket om min favoritkurs eh, Spelutveckling i 3D-miljö. Kursen tutade igång här om en vecka ungefär så vi ses igen då och eh, glöm inte att komma på handledningar och skriv gärna upp frågor du har på tisdagskvällarna så hinner vi gå igenom det där. Må så himlens gott och så ses vi när kursen tutade igång. Hej då!